Och det är Mona Alexander, Min och Harry som har jobbat med den här verksamheten. Ja, just det. Jonas Skolmedal heter jag. Och Harry är ett skol. Ja. Absolut. Vi kommer sakna dem. Jag kommer inte på Thank you.
Och för att avsluta upp kvällenet så ska vi spela låten Never Be Afraid Again med Christian Weiss. Och våra fantastiska sångare heter Louisa, Lilla, Vilma och Martin. Sluta prata. Jag måste ta lite som jag har. Det är bara så. Det är bara så.
Vi börjar härifrån. Det är Olivia och Maria på klarinett.
Gustav på trumpet. Och Isabel på tvärflöjt. Och Rebecca på fiol. Och Josefin var på piano. Och vi på akustisk gitarr, Pio och Emma. Och på trummor, Pontus. Och på bas, Sandra och Fabian. Och på elgitarr, Nils, Albin och Fabian. Vibrafon. Martin. Och vår nästa låt heter Hallelujah Slow Soul med artisten Ray Charles. Och vi heter Lina och Hanna. Lina och Andrea. Och på
Adriano, Kajsa, Jasmin och Kristina. Och på trummen har vi Andreas. Och på gitarr och bas har vi Maria Anton Lundes. Och vår lärare heter Johanna Anders. Happy ending. This is the way that we love, like it's
ska vi börja med att spela låten Fix You. You get what you want, but not what you need.
lite presentera oss. Vi har Alexander och Anton på gitarr. Sen har vi Gustav på bas. Sen har vi Moa, Emma och Hannes på gitarr. Nu ska vi spela låten Crazy med Gnars Barker. Thank you.
Det var allt vi hade att bjuda på härifrån ikväll. Hoppas ni har haft en trevlig kväll och hoppas ni får en fortsatt trevlig kväll. Tack så mycket.